Rullar jag? Det rullar. Ja. Det rullar. Acceptera att bonusfamiljen är någonting helt annat än en kärnfamilj. Ha inte så höga förväntningar. Släpp dem. Bonusfamiljen kan bli jättebra. Det kanske inte blir som du har tänkt dig. Det kommer bli någonting helt annat, men det kan ändå bli väldigt bra. Var kreativ och tänk utanför normen för hur en riktig familj ska se ut. Var lite uppfinningsrik och fundera på hur ni kan göra plats för er familj och skapa bra förutsättningar. Ni kanske inte måste bo ihop. Ni kanske inte måste åka på semester tillsammans. Jämför olikheter och likheter. Vad har ni för familjekultur i er familj? Vad har din blivande partner för familjekultur? Den ena kanske är väldigt pratig och högljudd och ni andra kanske är mer lågmälda. Hur kan ni komplettera varandra? Vad kan bli svårare och hur ska ni förhålla er till det? Så att man är lite förberedd och inte bara förutser, som tar för givet att det här kommer att funka. Det är lätt att man känner att nu har det gått ett år, nu borde det här funka. Men det tar verkligen tid, så att bli inte så stressad om det inte lirar med bonusbarnet eller exet. Och man säger att det tar ungefär 5 år att sätta en bonusfamilj innan man liksom landar. Och för oss tog det 7 år. Det är bra att bara vara bjössig. Liksom, det är lätt att hamna i konflikter, men man vinner i längden på att bjuda till. Och det gäller egentligen alla relationer i bonusfamiljen. Försök att känna att det är okej att inte älska alla. Man måste inte älska sina bonusbarn eller ex-partners eller vad det nu är. Utan det viktiga är att man visar varandra respekt och är schysst. Och det räcker väldigt långt. Grymt! Funkar det? Ja, alltså. Perfekt.